Vi är ute här och fiskar på våren, det är kallt i vattnet och vi ska visa er våra 5 bästa jiggar på så här kallvattenabborrar. Det är 5 stycken jiggar som jag och Edvin tycker är extra heta så här på vårabborren. Det fungerar också på hösten när det är kallt i vattnet, typ i december, där det bara är så här upp till 8 grader. Vi kommer köra med turordning och jag kommer börja. Och det första betet som jag rekommenderar och som är mitt favoritbete, det är den här lilla Monkey Fryen. Och den riggar jag på, du kan rigga den på många olika sätt, men det bästa, absolut bästa, det tycker jag är att rigga på en dropshot. Så bara kastar du ut och fiskar super sakta. Och sen kommer abborren och bara slukar den. Och nu, precis för bara någon timme sedan, så fick jag faktiskt en riktigt fin abborre på den här. Och så här såg det ut. Droppen levererar! Hov Edvin, hov. Vänta. Du är grisigt. In med Så! droppen levererar. Vilken gris, Tobbe! Ser du tjock den är? Ja, jag ser buken. Vad är det för någonting? Är det en padda? Eller är det en gris? Eller är det en borre? Jag vet inte. Och vi har valt ut lite jiggar som är väldigt olika. Så att man har en jigg till varje situation. För det är faktiskt så här olika dagar vilka typer av jiggar som funkar. Så då tar vi nummer 2 här. Och det är en liten Nettel Mini med en sån här fin tail på. Som kan vara riktigt hett vissa dagar. Den kan man rigga på en jiggskalle. Man kan ha en weedless krok. Man kan fiska den Carolina. Men huvudsaken är att man kan fiska den väldigt sakta. Och den får ett fint dropp så här. Men lätt jiggskalle eller lätt Carolina-vikt. Nummer 3 är nog det vanligaste betet till abborre. Och det är en vanlig sån här paddeljigg. Det här, det är Flatnose Mini. Och på den här Flatnose Mini har vi haft värsta vårfisket en vår för några år sedan. Och då fick jag faktiskt min första 2 kilos abborre på just den här modellen. Och faktiskt har jag mitt PB all around på en Flatnose Mini också. Och den vägde 2,75 kilo och var 54 cm, tagen i Holland. Och det kan vi också fälla in en liten film på nu. Och det här ska bara likna en vanlig liten betesfisk. Typ en liten löja kan man rigga både på vanlig jiggskalle, på offset-riggad, på Carolina, allt möjligt förutom dropshot. Och som ni ser här så är denna uppslaktad. Och just den här färgen har jag designat själv i något som heter Photofish. Och då kan man designa egna färger på jiggarna. Ni kan kolla det här uppe och så här såg det ut när jag designade just den här färgen. Men just en sån här vanlig shad-jigg som är typ 8, 9, 10 cm är perfekt allround-bete som typ alltid fungerar. Och nummer 4, det är den här lilla rackaren. En monkey rib. Och det är som en shad-jigg, men den har såna här ribber. Och den är lite fet, den är väldigt bred profil på. Vilket har gjort att vi har haft grymt skärgårdsfiske på den här. Tobbe han har faktiskt 5 stycken 2 kilos på just den här jiggen. Och den har en väldigt stor paddel här. Som gör att den droppar väldigt sakta och det är riktigt grymt när vattnet är kallt. Den här har verkligen bevisat att den är bra i skärgården på våren. Abborren, den kan vara väldigt klurig av sig och speciellt på våren eller på hösten eller på vintern när det är väldigt kallt i vattnet. Och då har vi tagit fram, eller Edvin har i alla fall designat, en sån här, en endast 7 cm stor liten sån här paddeljigg. Och den heter Monkey Brute och den är perfekt när man behöver downsiza eller ta ett litet mindre bete och kasta ut och fiska sakta. Bara kan släpa den på botten. Den kan du också fiska på Carolina, offset-riggad. Du kan ha den som jigghuvud. Främst är det jigghuvud är det bästa eller det lättaste eller mest normala att använda till. Men det fungerar på många olika sätt. Och absolut måste om man märker att fisken är där men de inte vill hugga på de lite större betarna som man verkligen testar runt hela tiden för att knäcka koden. Nu tycker jag att ni ska skriva era topp 5 beten i kommentarerna så får ni se till att gilla filmen och prenumerera om vi ska göra en sån här för abborre. Gös menar jag. Mört, brax, sutare. Så gilla det. Och sen så, det finns bara en sak för oss att göra nu. Ja, vad är det vi ska göra? Vi måste ju bevisa för er att det här är bra vårbeten. Så nu ska vi ta och fånga fisk på det. Och jag tänkte faktiskt göra så här att jag börjar med droppen här, lilla dropshot. Och sen så ska Edvin börja med en paddeljigg. Monkey rib tror jag börjar med. Så då ser vi lite vad som fungerar. Och det har vi märkt varit jätteeffektivt idag. Man testar runt, ibland är det dropshot som levererar. Ibland är det paddeljigg som levererar. Så testar man runt och sen så får jag på denna, då kommer Edvin börja köra dropshot. Får Edvin på ribben så kommer jag att testa ribben. Exakt. Så nu kör vi och så tar vi en stor borre, Tobbe. Jag är så exalterad så ni anar inte.
Nu tar vi en gris här. Jag tror ju på droppen, men jag tror också väldigt mycket på monkey ribben. Så det blir spännande. First cast ska vi visa att våra topp 5 favoritbeten kommer leva här. Junebug for the win! Nu ska vi se. Där! Gris direkt. Jävlar! Ja, 100%. Dropshot. Ja. Tog inte många kast, sen levererade droppen första hugget. Men tyvärr så bommar jag den. Och det vill man aldrig när man fiskar på sådana här ställen. För här går det mycket stor fisk. Så nu är jag lite sådär besviken. Men det är väl bara på det igen. Jag menar, de här betarna levererar ju favoritbetarna. Ja, och de här små pillen kan vi inte säga någonting. Jag har inte ens krokat dem. Åh, fisk! Fisk! Gris! Ja, det är gris! Det är gris! Nej! Jag tappade en gris. Det var, alltså jag kände knappt hugget. Jag hade hugg först, alltså jag hade hugg så långt ut, alltså direkt när jiggen landade typ. Och sen så halvvägs in så hugger det igen och då är det gris. Och den släpper, jag krokar den, känner den bara boom, boom, boom. Och så bara släpper den. Det är dropshot som gäller här. Om man vill få hugg i alla fall. Inte om man vill få upp fiskarbåten. Man vill ju bara dö när man får på en stor abborre och sen släpper den. Ja, vi tar väl en till. Jiggarna fungerar i alla fall. Jag är rätt säker på att det kommer en större snart. Fisk! Ja, vad droppen. Jag figgade ner mig lite här. De är så inaktiva just nu här. Vi har stått och kastat ett bra tag. Så jag var tvungen att byta till dropshot med Monkey Fry Junebug där. Då tog det inte många kast. Tobbe, han hade ju ändå på ett par stycken där ju. Så jag kände bara att ja, just nu så är det där de vill ha och det var det. En fin borre ändå. Sådär. Då var det en check. En fin våraborre på dropshot. Cool Tobbe. Då har vi bevisat här att det där är ju verkligen ett säkert kort på vårfisket. Den måste man bara ha i lådan liksom. Får man såna här fina tjocka abborrar. Och den här tjockisen går hem igen. Så ja. Då var första borren check där på vår favoritbeten, men vi tar 2 stycken tycker jag. Så nu kastar vi ut. Så ser vi om vi kan lura en till här. Var det ett get-hugg var det? Det är bara brrt. Fisk, fisk! Ja, bättre fisk. Bättre fisk. Jag vet inte. Den är tung. Nej! Det var ju gris, Tobbe. De är nibbliga idag. Vad är det med dem? Jag fick på jättefin abborre nu. Alltså den var tung. Nu vet du jag känner mig. Ja, men vad är det? Jag liksom krokade den, gick tungt så här. Ja, Tobbe, det är gris, ropar på dig, du kommer hit. Och sen så bara släpper den från ingenstans. Jag förstår inte. Man blir så besviken alltså när man står och bara nöter och när det till slut smackar på liksom. Då ska den släppa liksom. Ja, det är bara ut igen. Man kan inte ge sig heller. Men det känns ju inte bra i kroppen nu och själen alltså. Det finns ingen is, det är dags att dra gris. Bara att köra, inte att förföra. Ska de testa lite monkey rib igen? Ja. Gris. Inte gris. Det hugget var något så utav hästväga. Så jag bara, nu måste det vara en stor. Enhårt hugg. Alltså det är inte pytteliten är det inte. Nej, och den är tjock. Titta vad tjock den är. Men det är just av den här anledningen som det är viktigt att ha många olika slags beten när man ska visa sina favoritbeten. För dropshot verkar verkligen vara det som levererar nu för stunden. Vi testade runt med den där Nettle Mini och även den där monkey ribben. Fick inte ett hugg och sen så dropshot levererar många hårda hugg. Dock så har vi tappat många, men de hugger här. Så vi tar och släpper i den. Och medan sidan vi släpper i den där abborren så ser vi fullt med abborre på sidescan på ekolodet. Så jag testar en lite större jigg nu, den där monkey ribben igen. För nu vill jag ha en liten större abborre, den där lilla saken. Nu har det kommit in ett grisstim här nu Tobbe, så nu måste vi kasta snabbt här. Åh! Gris! Tappa inte nu då Tobbe! Jag bytte till monkey bruten, den lilla. Du tog den! Jag tog den. Jag snodde Edvins och sen så hugger en gris. Tappa inte. Första kastet. Tänkte det får vara slut med dropshot alltså. Jag pallar hämta inte. hoven. Här kommer hovmannen. Den går tungt som fan nu.
Nu ska vi se, det här kan vara riktigt stor. Den är jättestor. Är du beredd? Vänta, nej. Ja, den är riktigt fin, Tobbe. Ja! En kloss, det är en kloss. Det är ingen kloss, det är en ballong. Där ser ni att man måste verkligen byta mellan de här 5 betorna. Det blir liksom som en karusell för att se vad som fungerar för stunden. Dropshot levererar små fiskar. Bara byta den här lilla saken och se när de har slukat den. Det här är en stor borre, Tobbe. Det är det. Grattis! Tack så jättemycket. Och nu ser ni att våra favoritjiggar, de fungerar. Och bara flyger den ut. Det är din största på Brute, va? Det är det. För den har precis lanserats. Så då tar vi och mäter och väger den lite snabbt här innan vi släpper i den igen. Och den är så mö som 43 centimeter. 43 centimeter boll. Och sen så tar vi tar vi fram den här kissekattkassen och ska se hur mycket hon väger. Så nu är den nollställd. Lägger vi i bowlen här lite snabbt. Och sen så jag tror den väger 14,50 tror jag. 1450 gram alltså. Ja, 38 någonting sånt. 38 en stor borre. Det är det. Det här är livet. Är det livet att stå med en kattpåse i en Alumacraft eller? Och väga bollar. Ja, det här är en boll. Kolla buken på han. I med ihop. Släpper vi den. Monkey Brute. Ett lite bra bete som fungerar perfekt när man måste minska i storleken på bete för att få dem att hugga om man då inte vill ha sådana små pimpelborrar på dropshot. Och det här betet och alla andra som är med i karusellen, det finns att inhandla på kanalgratis.se. Jag kan se till att Sara som handlar vår webbshop sätter dit en bundle så ni får ett bra pris på favoritbetarna från mig och Edvin. Det där känns ändå som att den där fisken, den är bra avslutning på den här lilla filmen. Och om ni gillar det, så till att trycka på gilla-knappen och prenumerera och följ oss på Instagram. Länkar finns i beskrivningen. Så är det bara en sak kvar att säga och det vet ni vad det är. Ha det bra! Hej då!